1100-talet fanns inte Sverige. Många småkungar, hövdingar och bygdedrottningar tävlar om att utöva makt över folket och landet. Och många av de här tar lagen i egna händer när det passar dem. Men sedan hände något. Det handlar om Birger Jarl. Sveriges grundare. Birger Jarl, mannen som grundade Sverige i mitten av 1200-talet. Och ovanför honom har vi själva symbolen för hans livsverk, de tre kronorna. Och det är med hjälp av Birger Jarl de skapas, loggan för Sverige. Tre kronor. Under medeltiden är det en allmänt erkänd religiös symbol som syftar på de heliga tre konungar som följer Betlehemsstjärnan till Jesusbarnet. Men det är också symbol för ett svenskt rike, eller rättare sagt för en kung med tre riken under sig. Något som blev verklighet, mycket tack vare Birger Jarl och den rikssamling han genomför på 1200-talet. Birger växer upp här när pappan är död. Han då när Birger är ung, bodde enligt vad man tror i en av våningarna här. För det här är ett torn som han bor i, inte som man bara har till köken. Mamma bodde här? Ja, och då har det här varit större och pampigare för det har brunnit en del i det. Den bästa trygghet en mamma kan erbjuda sina barn vid den här tiden är att omge sig med tjocka murar och att hålla sig väl med kyrkan. Birgers mamma, Ingrid Ylva, är änka och så vitt vi vet ensamstående under hela hans uppväxt. Hon är både rik och omvittnat vacker, så egentligen borde hon lätt ha kunnat gifta om sig. Men istället tycks hon ha fokuserat helt på sina barn och deras utbildning. Hon ser till att de pluggar ämnen som latin, dåtidens världsspråk och modern katolsk kristendomskunskap. Och inte minst romersk juridik. En av bröderna blir lagman i Västergötland, två blir biskopar och en av biskoparna är krigare, dör i Estland på korståg. Det är en bra skola för en blivande landsfader. Nu är vi inne i det väldiga torn som byggdes av Birger Jarls släkt. Det är lika mycket en försvarsanläggning som ett kyrkotorn. Här kan man bo och gömma sig om man blir angripen. Wow. Ja, här är vi. Snyggt va? Det här är väl ändå en praktvåning. Skulle inte vilja bo här. Lite rått om vintern kanske. Men det kan ju inte ha sett ut så här. Nej. Du får tänka bort all smutsen, allt eländet på golvet och tänk dig att det här är putsat, det är målat, det är lyxinrätt, det finns glasbägare från renlandet med vin, Det är högt i tak. Det är högt i tak. Och dessutom tänk att normala människor bor i små toppstugor, då är det här the Ritz på 1200-talet. Är det troligt att här satt Birger och funderade på hur man skulle kunna skapa ett enat Sverige? Är det troligt? Det kan ha varit just i det här rummet det skedde. Det är inte alls osannolikt. Men man är bra maktfullkomlig om man sitter här. Visserligen med vacker utsmyckning. En eldstad och det kanske är vinter, lite rått i luften. Och säger, jag ska bilda Sverige. Och jag ska gå över lik för att göra det. Det går att följa Birgers väg mot målet, steg för steg. Först måste han snabbt klättra i makthierarkin. Och sängvägen är en bra genväg vid den här tiden. Den regerande kungen heter nu Erik Eriksson. Birger tillhör själv en fin släkt och det bidrar förstås till att han lyckas gifta sig med kungens syster. Och snart får han, som väntat, betydelsefulla uppdrag av sin svåger kungen. Thank you.
Birger blir utsänd som förhandlare i olika konflikter och får då praktisera allt han lärt sig. Med sin vältalighet i både latin och svenska är han framgångsrik och möter stor respekt. I dessa kontakter med omvärlden så växer hans vision om att skapa ett modernt, starkt katolskt rike enligt västeuropeiskt snitt. Men i 1200-talets Sverige är det ett särskilt tufft uppdrag. Det är uppenbart att på 1200-talet krävs det mycket mer än politik och diplomati för att skapa den blivande nationen Sverige. Birger beger sig till Finland. Där tvångsdöper han finska hedningar, slår ner uppror och strider mot ryssar. Allt det här ger honom militär kunskap och erfarenhet som är nödvändig när han ska röja de första hindren för att nå sitt mål. Ett framväxande rike kräver rätten att ta ut skatt av sina inbyggare. Det vill inte storbönderna i Uppland vara med om. Och därför ställer de sig på upprorsmannen Holmgar Knutssons sida mot riksbyggaren Birger Jarl och kung Erik. Det är bara det att tiden har runnit förbi dem. I slaget vid Sparsätra segrar kung Erik fullständigt över sina motståndare och Holmgar måste fly. Han flyr norrut. Och i Gästrikland blir han upphunnen och senare halshuggen. I samband med slaget vid Sparsätra, eller möjligen en kort tid senare, blir Birger utsedd till Jarl. Birger hette inte Jarl i efternamn. Magnusson kallade han sig för eftersom pappan hette Magnus. Men det finns ju då några av oss som är så pass historieintresserade att vi sträcker oss till att inte längre än att gå på Risch på Birger Jarlsgatan och uppfatta då Birger Jarl som ett förnamn och ett efternamn. Vad är en Jarl? Just det. Jarl var när Birger växte upp den näst kungen mäktigaste ämbetsmannen i riket. Jarlen behövdes för att kungen var svag. Man behövde någon sorts stark storman med gott om egna egendomar, gott om egen makt, gott om egna vänner som kunde rusa in och backa upp kungariket. Och det här hade blivit en institution. Det fanns alltid en stor jarl i landet. Och Birger Jarls, alltså den blivande Birger Jarls familj hade ofta haft det här ämbetet. År 1250 så dör kung Erik. Birger lyckas trumfa igenom att hans egna son Valdemar ska bli kung. Och så ser han till att han själv kan fortsätta att regera bakom Valdemars rygg. Förlorarna vid Sparsätra försöker än en gång ta över kronan. De får hjälp i Danmark och invaderar Sverige. Birger möter sina motståndare i det ökända slaget vid Herrevalsbro. Och nu ska Birger Jarl på allvar visa prov på sin hänsynslösa sida. I enlighet med tidens sed så erbjuder han först sina fiender fri lejd om de går med på att förhandla och lägga ner sina vapen. Men när han så har upprorsledarna i sitt våld, låter han omedelbart hugga huvudet av dem. Detta var ett illdåd som bröt mot alla hedersregler och i samtiden var man djupt upprörd. Men Birger visste vad han gjorde och påven i Rom gav honom sitt fulla stöd. Det normala är att segraren förlåter, tar lite jord men förlåter motståndarna. Och så gifter man sig med varandras familjer och sen man vänder i 5 år och sen börjar man om. Birger Jarl halshugger alla motståndare mot löften om fri lejd mitt under förhandlingarna.
All opposition är nu borta och Birger Jarl kan fortsätta att agera ostört. Nu utnyttjar han det faktum att ett skatteväsende har införts. Dessvärre består intäkterna av naturresurser från bönderna. Och hur ska det omsättas i reda pengar? Birger löser problemet genom att liera sig med tyska köpmän som betalar för naturaprodukterna. Och för pengarna kan han sedan hyra in framförallt tysk arbetskraft. Vad är det tyskarna kan som inte vi kan? Det är att få fart på bergsbruk och handel och exportnäringar. Det är att bygga upp ordentliga städer. Det är att bygga nya borgar med mera. Know-how skulle vi säga idag. Det finns i Tyskland. Med hjälp av tyskarna växer nu på bara några få decennier en rad städer fram. Såsom Kalmar, Jönköping, Nyköping, Örebro, Arboga och så en stad till. En av alla de nya städerna är Stockholm. En följd av att Birger Jarls politik gjort att makten nu flyttats österut mot Mälardalen. Stockholm ligger i mitten av det nya riket eftersom Birger Jarls framgångsrika korståg har lett till svenska erövringar i Finland. Staden är lätt att försvara och har ett perfekt läge för handel och fortsatt expansion österut. Nu har man fått städer och borgar och knektar. Nu kan man börja genomdriva lagar. Så nu kan man se till att den här typen av mafiosi som man har haft tidigare inte kan glida omkring i samhället ostraffat. Med hjälp av de nya befästa städerna kan Birger kontrollera riket och skatteindrivningen. Med denna nya makt bakom sig kan han utnyttja sina kunskaper i juridik och införa ett rättssamhälle. Fridslagarna stiftas. Kvinnofrid, hemfrid, kyrkofrid och tingsfrid med mera. Nu vågar man satsa. Nu har vi domkapitel vid katedralstäderna. Vi har vägar och vägnät som kan beskyddas. Man kan inte bete sig hur som helst längre. Nu vågar man bygga upp pilgrimscentra, härbergen, kulter. Hur kommer det sig att Birger Jarl lyckades i praktiken? Hur fick han med sig folk? Ja, stormännen ute i bygden är ju inte dummare än att de begriper att det finns makt och inflytande i en sån här politiskt system som Sverige har blivit. Så bygden som inte har ingått i Sverige innan, deras stormän kommer med i systemet nu för de tjänar på det själva. Det är Småland, Värmland, många av de här bygderna runt omkring de gamla centralorterna. Och de har inte funnits med och valt kung tidigare, men nu vill de in i systemet för de tjänar på det. Men då innebär det att vi har det här hemska uttrycket, a win-win situation. Om vi då översätter det här. Birger Jarl skapar aktiebolaget Sverige. Mm. Och folk vill köpa andelar. Folket ser och uppskattar Birger Jarls förändringar. Frälsemännen, de som är befriade, frälsta från de nya skatterna mot att de i gengäld bidrar med häst, vapen och rustning till landets försvar. De är nöjda. De har fått en privilegierad ställning och kungen har fått ett lojalt översikt i samhället. Vanligt folk, allmogen, ser fördelarna i att det nu finns lag och ordning. Att skriftliga avtal och testamenten verkligen fungerar. För från och med nu kan man på allvar formulera hållbara avtal om till exempel ersättning till legojon.